Kapitel 3 pre Kelto Dream Sequence 2 Alpha Zavináč Seoul, Sit Korea, Ausnit 2, 8. januára 2021. En leker rusade overoch sven gde sneptil handling och utverderade personalen sergent. Sedan kontrol rade handen skadade andas och lisnet pabrosted och letade efter at dit skul stiga aboch fola, vilket dit integiorde. 5 minuter hargat. Ala forsok ad ateruplivá stav sergeant byl zhade mysliskac. Jak stod up? Jak gret inte? Grad skul inte helpa? Jak vend mi komfor ad tita pade utbrenda humrarna ohlis napade obehaligal žit som den giorde. Visa soldater slekte elden medan andrasa mlade kroparna. En delfort sad med vakt. En stark hand tok tagi min venstra axel. Jak vend mix neboch sagat dit var min chef. Hans tot hok och var bevepnad med NM9 pistol. Overste drakelaste ogonen pamina och sa ung pilot, ider dax adga. Jak titeit pahonom och sedan patraper na som bar stabzor chant bil skrop. Jak titeit paporten giord av konzertina trat, sedan pade utbrenda humrarna, lisneit pa ljude som den giorde och forsok tebli mening sful uroordning. Jak vend mit hovud och vend mig mod himlen for at sead vivar inne pa enu en konstiglek temperatur nat. Graper av morka moln drevlen ksampa himlen. Jak ken den mild brisi ansiktet. Jak nermade mig overste drakefren hans ven strasida. Han foreleste sina soldater. Han tikte inte omhur de hade dit evakerade piloter na fren osan airbase och utbetalade ostil olika platzor och hade inte varit dit hort fren sedan des. Ner Nordkorea beskod osan forstor des de flesta jetstralar na der. Sedan desa genier rundeit os piloter apsom koroh rusade ini busar som transporterade osi olika riktningar. De hade flight advar grabner mer faran istelet for langre bord fren den. Nagramil Nordwest Fortsat den Andra Infantry Divisionen ad Beskyuta Pyongyang. Ludzie av automatiska wapen, reiki drivna granater och granatka stare brod ut fren bada sidor av halvon. Osinliga F-117 stealth bombare Fortsat sina bombing subdrag och flog overhu vude. Dit otrenate ogad och orad tenderade ad misa sada na detalier. Overste draketom de cool hold jet fren sinem 9 ohlade tilbaka vapnet i holstret. Minchev signal rade for mig adrenza minem 4 karbin, vilke diag giorde. Sedan overlemnej diag honom automat vapen och kvarvarande emunition och tit skrifter. Han gigini dit forsta teltet vikom over vapen teltet for ad returnera vapnen. Jak venteit pahonom ute. Jak vend migom och fren topen av kulintiteid jak ner bortom marken nedan for der jak sa glžis blikst fren artillery bombardemanget och dit kontinuerliga flimrande liuzit fren automat vapen. Andra infanteriet soldater division hade haft hender na fulla sedan den forsta beskutningen av osan. Soldater kom ut frenen hemlik plats i full rorels. Der usade fram och tilbaka parvis elleri graper. Visa barbarar. Andra bar madoch veten. Andra infanteri divisionens soldater var trota efter ad hatepac av energi och hop. Jak antok ad de undrade over ad fa bevilias en seker pasič ureld linien eller kanske opades de fa en urinenen enen leng period av somen brist med arktiska temperaturer och kalierteid neter. Flera helikopterar flog over huvude Black Hawks och Chinux. De landeid med micket storningar for portvakter na och enen sekerets personal som postades rund Monkey 7. Omrade fren helikoptrar na skapade en stark wind och subtraherade 50 stupňov fren den redan laga temperaturn. Dit var blasigner na ten fall. Overste drake komudigen och ropade pamik dit erdax adga ung pilot. Jak folde honom tilne state som var lekarenste. Vistodet sidan ner soldater bar sina skadade kamrater over. Minchev instruerade migat samla piloter ini frenoch sedan kopla ap sigmed honom pa helikopter platen. Jak hel sade honom. Han erkend dit. Flag kirurger och enen medicinskej personal hade hender na fula. Deraz vita labrotskar fergeid med blot.
Lekerru sa different spell seng til barn seng for at kontrollera status pade skadade. For dem som antingen var elvarlig skadade och avlidna kreut iterligare overveganden. Kaplan gravar bet over de avlidne och leste skrifter na fren Johannes 3.16. Kapitel 3 pre Kelto Dream sekvence 2 alfa zavináč Seoul, Sit Korea, Ausnit 2, 8. januára 2021. En leker rusade ovroch sven kde sneptil handling och utverdera de personalen sergent. Sedan kontrolera de handen skadade andas och lisnet pabrosted och letade efter at dit skul stiga aboch fola, vilket dit integiorde. 5 minuter hargat. Ala forsok ad ateru pliva stav sergeant byl zhade mysliskac. Jak stod up? Jak gret inte? Grad skul inte helpa? Jak vend migom for at tita pade utbrenda humrarna oglis napade obehali galžit som den giorde? Visa soldater slekte elden medan andrasa mlade kroparna. En delfort sad medvakt. En stark hand tok tagimin venstra axel. Jak vend mix neboch sagat dit var min chef. Hans tot hok och var bevepnad med NM9 pistol. Overste drakelaste ogonen pamina och sa ung pilot, ider dax adga. Jak titeit pahonom och sedan patraper na som bar stab zor chant bil skrop. Jak titeit paporten giord av konzertina trat, sedan pade utbrenda humrarna, lisneit pa ljude som den giorde och forsok tebli mening sful uroordning. Jak vend mit hovud och vend mig mod himlen for at sead vivar in nepa enu en konstiglek temperatur nat. Graper av morka moln drevlen ksampa himlen. Jak ken den mild brisi ansiktet. Jak nermade mig overste drake fren hans ven strasida. Han foreleste sina soldater. Han tikte inte omhur de hade dit evakera de piloter na fren osan airbase och utbetala de ostil olika platzor och hade inte varit dit hort fren sedan des. Ner Nordkorea beskod osan forstor des de flesta jet stralar na der. Sedan des agenier rundeit os piloter apsom koroh rusade ini busar som transportera de osi olika riktningar. De hade flighta dvar grabner mer faran istelet for langreboard fren den. Nagramil Nordwest Fortsat den Andra Infanterie Divisionen ad Beskyuta Pyongyang. Ludzie av automatiska wapen, reiki drivna granater och granatka stare brod ut fren bada sidor av halvon. Osinliga F-117 stealth bombare Fortsat sina bombing subdrag och flog overhuvude. Dit otrenate ogad och orad tenderade ad misa sada na detalier. Overste draketom de cool hold jet fren sinem 9 ohlade til baka vapnet i holstret. Minchev signal rade for mig ad renza minem 4 karbin, vilke diag giorde. Sedan overlemnej diag honom automat vapen och kvarvarande ammunition och tit skrifter. Han gigini dit for sta teltet vikom over, vapen teltet, for ad returnera vapnen. Jak venteit pahonom ute. Jak vend migom och fren topen av kulintiteid jak ner bortom marken nedan for, der jak sa glžis blikst fren artillery bombardemanget och dit kontinuer liga flimrande liuzit fren automat vapen. Andra infanteriet soldater division hade haft hender na fulla sedan den forsta beskutningen av osan. Soldater kom ut fren en hemlik plats i full rorels. Der usade fram och tilbaka parvis elleri graper. Visa barbarar. Andra bar madoch veten. Andra infanterie divisionen soldater var trota efter ad hatepac av energi och hop. Jak antok ad de undrade over ad fabevilias en seker pasič ureld linien eller kanske opades defa en lurinen en leng period av somen brist med arktiska temperaturer och kalier teid neter. Flera helikoptrar flog overhuvude Black Hawks och Chinux. Delandeid med Mitzket Storningar for Portvakter na och enen Sekerets personal som postade z Rund Monkey 7. Omrade Fren